Jag heter Dan Bornemark och då har jag med mig mina två kompisar. Och se Björn och Bengt här bara. Det är helt perfekt och det här är jättekul. Det här är mina musikkompisar. Och tillsammans med klasserna, de olika årskurserna på skolan, så gör vi en konsert. Och såklart så börjar vi med bönan. 1, 2, 3, 4. Bönan gick och frågade folk, vad är du för en böna? Bönan gick och frågade folk, vad är du för en böna? Jag är skräckslagen bioböna. All right, fast bönan säger bara så här. Ja. 3, 4. Alla talar flytande gegga. Alla talar flytande gegga. Moja. Aha. Blububum pom. Aha. Blububum pom. Aha. Blububum pom. Aha. Blububum pom. Röda hallon smakar smasken, men se upp med hallonmasken. Nu kröp han ner i vasken, vilken rasken. Tutti frutti.